Sådär, god kväll allihopa. Välkomna till Projekt Ness denna onsdag i slutet av januari. Ikväll är det dags att spela Gunsmoke. Ytterligare ett Ness-spel jag aldrig har tagit mig igenom, men har säkert kommit till andra bossen. Ja, jättemånga gånger, säkert 20 gånger. Sen har jag aldrig brytt mig om att försöka spela spelet. Så det här ska bli spännande. Oj, jävlar. Göra bordet där. Nu ska vi se. Manualen är redo, chatten är redo, kontroller och allting är redo, ni är redo. God kväll. Rickard har suttit här länge, vet jag. Whisper, tjenare. Traxan, man of the hour, välkommen. Du får jättegärna berätta igen för mig och chatten varför du valde just Gunsmoke. Då ska vi se, visst sa... Nej, nu ska vi se, Wesper där. Och Hellan hade vi där uppe också. Och Fisk i fickorna, välkommen. Emily, hej såklart. Sluska fan, stänger av alla bakgrundsbrus. Välkommen. Hej, prinsess Asse, Bonne Lipton. God kväll. Tjena, Gekos. Och hej, kassettband. Amaste. Linus, god kväll. Tjena, Mr. Fisk. Cotton is back. Hallå, ta det lugnt, eller? Säger Emily. Ja, det här... Det är bara en lös skiva som ligger på... Grus-Ove, välkommen för 17. Nu ska vi se, Grus-Ove satt och spelade alla dina andra snitt, såg jag. Hur gick det? Lugna dig, Emily, säger Princess Asse tillbaka. Ille, god kväll! Ett av mina absoluta favoritspel till Ness. Hur kommer det sig, Ille? Det får du jättegärna berätta också. Det är bara kul att höra. Det var mycket Hugo-snack i torsdags, inte så mycket igår. Men ikväll blir det nog mycket Gunsmoke-snack här, kan jag tro. Yo, Selrig, what's up? Welcome and thank you for good luck. Grus klarar inte ens alla dina grejer, tjena Celsius. Det var raid-meddelandet. Grus klarar inte ens alla dina 30-minuters-spelet. Jajamän, Emil, vi körde lite övertid så vill jag avklara. Välkommen Emil, tjenare. Fletcher, hej Mattsson. Bered dig på kramp i tummen. Och välkommen Linus the Virus. Bra! Vi noterar det. Det gick inte som jag tänkte med Aladdin. Kellogg såg att vi kör utan cape. Och det gick så där. Ja, jag tror vi mest spelade med... Eller utan cape när vi var små. Men vi fattade att den fanns. Krutrök valdes för att jag lagt en miljard gånger men aldrig klarade det. Vore kul att uppleva ett GG. Bra anledning till axeln. Hur är det med det här? Det står i manualen att på titelskärmen kan man trycka på select för att... Jag ska läsa här. Continuation. Press select during the title screen to select continue. Press start. Så jag vet inte om vi har evigt med credits eller hur det ser ut. I det här Google-dokumentet som både då TMR och Dexter har satt i ordning. Där har ju de estimate-tider. Jag tror de estimate-tiderna är taget från GameFAQs. Alltså inte när du söker på spelet Gunsmoke. Utan jag tror att det var en användare som ställde ihop ett dokument med hur lång tid varje spel bör ta för en blind spelare. Och det här spelet har 1-2 timmar. Jag har ju jävligt svårt att vi kommer klara... Eller jag har ju svårt att tro att vi kommer klara av det här under 2 timmar. Det känns värre än så, så att säga. Men time will tell. Och vi sa hej till Jonsson. Nu ska jag se Ille. Det är helt enkelt grymt spel med mycket tryckande och liknande. Ett schmupp. Men jag... Ett schmupp man i alla fall kan klara musiken. Ja, jo. Bra där, Ille. Som sagt, jag har ju bara provat det här spelet. Jag har aldrig försökt klara av det. Nu ska vi se här. Celsius la en resub. Ooh, 12 månaders jubileum med Celsius idag. Där kör jag rätt också. Jag blandar inte ihop månader och år. Tjena Macarena. Tusen tack för resubben Celsius. Välkommen tillbaka till ytterligare månad. Och pew pew! You go cowboy, säger Mattsson med en resub. Tusen tack Mattsson. Och Speedman, tack för hosten. Nu ska vi se, Fletcher var där, ja, det såg vi förut. Det blev grusquit nummer 2. Spider-Man kan dra en... Ja, just det, du körde ju Maximum Carnage, va, Grus-Ove? Tjena, Adde! Välkommen, nu ska vi snart börja spela cowboysare här med... Farsan sitter här med sin choklad, hoppas han delar med sig ikväll.
Tjena Speedmice. Du sa, ja, jag har ingen kombo här. Det är därför vet du. Kobokrut och gyllene skjutjärnen. Svenskt arbetstider. Kobokrut och gyllene skjutjärnen. Besviken på att jag har ingen. Så enkelt är det. Många av ens polare lyckas aldrig springa igenom den här spegeln. Ja. Många av ens polare lyckas aldrig den här precis. God kväll Retro and Comic Dude och tjena vid Red Wolf. White Wolf. Nej, vi får börja spela. Här kan vi sitta och prata hur länge som helst annars. Hoppas ni hör musiken, hoppas ni hör mig, hoppas ni ser allting. Ja, jag har mitt anteckningsblock redo. Jag tror inte det behövs. Det jag vet om det här spelet är att man köper olika ammunitioner. Man kan ha en häst som man rider runt på som tål x antal träffar. Man måste hitta wanted-posten och eller köpa den för att nå bossen. Annars loopar banorna all evighet. Jag vet inte hur mycket continues vi har. Jag vet inte hur svårt det är. Spännande. Ja, där fick du. Där fick du Mr. Fist. Jag har känt på spelet, men jag har aldrig försökt klara av det. Jag kunde låna det av grusove. Sluskefan har ett pattar, så är det nästan. Har ett par hattar. Oj, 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 slusk. Den här kommer. Detta... Fan, Hellan, du har kört en jävla massa nästspel i dina dagar. Det hör jag. Vi gör så här, timern börjar rulla här nu. När vi trycker fram titelskärmen. Så ska vi se storyn här också. Det är någon in America. The year was 1849. In a small town called Hicksville. Where the pioneers worked hard during the gold rush era. One day a group of outlaws known as the Wingates came into town, killed the sheriff, and took over the town. The Wingates raided the town every day and terrified the people in Hicksville. Then came a lone gunman. In the windy afternoon with a sunset behind him to save the town, to save the people of Hicksville from the Wingates. Okay. Det var en fantastisk, jättemärklig story där alltså. Sen får man om man kan varvas med tre gånger, sen fryser det. Yo, Legs, welcome! Welcome for another semi-blind NES game here. Wanted! Uppvuxen med NES-julen, klarade det 100 spel. Ah, snyggt hela. Ska vi se, Bandit Bill, Rifle, whatever. Okej, så man kan skjuta till höger om man skjuter till vänster. Jag dog nästan på första kulan. Och om man trycker på bägge knapparna samtidigt så skjuter man rakt fram. Men då gör man väl inte så ofta egentligen. Pengar och power-ups. Bra att ha. Man får skjuta så fan. Ska vi se. Laga mat. Jajamän, lurker på traxan. Laga mat. Ska jag höja det lite för mig själv bara. Och om jag inte minns fel så kan man... Hitta en wanted poster på varje bana. Den där lär ju döda alla fina skärmen kan vi tänka. Jajamän. Ah, det låter bra det gillar. Ta det lugnt och kolla på när jag gör bort mig ganska. Han har bra rapid alltså. Nu ska vi se, där har vi en chock ju. Tror jag. Shotgun, machine gun, magnum, smart bomb. Okej, så där köpte vi shotgun. Och då tror jag att vi har den här. Ja, precis. Vänta. Så när man köper shotgun, då har man ingen ammo till den. Okej, så nu äger vi shotgun. Okej. Tjena Nesbayen. Ja, visst vet du. Vi körde en halvtimmes övertid igår, Nesbayen. Va? Så var vi klara med. Ja, där var det ammo. Jag droppade... Jag får väl inte ammo förrän jag faktiskt äger vapen. Which makes sense. Och där har vi pollen. Där har vi den. Smartbondus! Tjena. Precis, han säger ju wanted-posten för 20 000. Så om man aldrig hittar wanted-posten, då kan man till slut köpa den av han här. Men så vill man ju ha pengar till att köpa ammunition.
Jag kan ju tänka att bossarna blir mycket enklare. Om vi köper exempelvis Magnumen. Där har vi den. Jag hörde att det var något som... Så nu går vi väl typ en loop här och så kommer bossen komma. Och är det där? Odödlighet. Väldigt vagt hur den här odödligheten funkar. Och det där borde... Var det Wanna? Magnum Rulesa. Den här pauslåten är svingrym. Emil blir sugen på glass. Belöningen är 10 kronor. Ja, de är inte dumma, vet du. I Vilda Västern. Visst, de är under anfall här av... Åh, jävlar, vi är boss. Där var vi han. Så han hukar sig då och då. Okej, och han vill inte ställa sig upp förrän vi... Lätt första boss. Turboknapp i fusk. Den där kaststjärnan när kapten skulle logga för extra poäng. Ja, men det kan stämma. Vem är det här då? Cutter Boomerang. Ja, det är alltså... Det är Boomerkuvanger. Och återigen, det här är förmodligen så... Jag vet inte om jag har kommit till den här bossen ens alltså. Jag vet inte varför jag aldrig gett det här spelet en ordentlig chans. För det är ju ett omtyckt spel. Det är ju inget snack om saken. Och dessutom... Så har ju... Gjorde till och med... Ille nämnde ju NSDB där förut. Och NSDB gjorde ju till och med en svensk variant av det här. Med svensk text och sådär. Som heter Krutrök, va? Så det är ju uppenbarligen ett omtyckt spel. Ska jag vara helt ärlig? Så får jag faktiskt... Det är jobbigare för vänstertummen att styra han än vad det faktiskt är att skjuta. Är det inte extra continue? Ja, det stod ju något. Det stod ju i manualen någonting om att man hade continue på titelskärmen eller något slusk. Jag vet inte. Boomer Kuvang. Jag hade sålt mig själv för en reboot av detta. Ja, det hade faktiskt... Det är kul att ni nämner det bägge två där. Nu ska vi se här. Vi köper Magnumen. Då ska vi se. Då har vi den. Ja, precis. Så om vi equipar shotgunnen. Ja, precis. Och det här äter ju skott av oss. Så vi vill ju egentligen inte använda den här nu. 87. Om vi plockar upp en sån där. Okej, så 20 shotgun-skott, 10 magnum-skott. Vad är det där? Får man ta den? Nej, dynamitjävel. Vad är dödskallen? Oj. Jag måste kolla manualen. Boots, guns, skull is picked. Ahaha! Hints of gameplay. Boots, guns will decrease by one when a skull is picked up. Man ska inte ta dödskallarna. Du kan plocka upp blåbomberna och få lite cash av det. Ja, precis, det är den där kaststjärnan. Man kan ha max 3 extra liv. Dödskallar är dåligt. Ja, det fick vi lära oss. Magnum! För vi har kvar de där. Ja, precis, nu har jag fått asdåliga statser för jag har plockat upp 2 dödskallar. Nej, vi köper väl ingenting här. Nej, just det, vi fick ju inte ens ha kvar hästen från förra banan. Det var lite taskigt. En häst kan ju verkligen rädda bossen. Så lägga pengarna på hästar kan ju vara... Ingenting att göra i verkliga livet kanske, men i Gunsmoke. Jävlar vad bra musik det här spelet. Nej, jag såg att han var där, men jag var för dålig egentligen.
20 papper en häst. Ja, det är väl... Det är väl billigt i dagens samhälle. Vi ser, de där blå kan man alltså plocka upp innan de spräcks för... Då måste vi ju leta efter wanted-posten. Som där. Aha! Bra tips att jag kan plocka upp granaterna på marken. Då slipper man ju tänka för mycket på dem. Ja, och vi får pengar för varje vi dödar. Visst fan är det pengarna som står där uppe? Ja, det är inga poäng alltså, utan det är faktiskt pengar. Häst och smart bomb i tunneln. Och där har vi... Nej! Okej. Okay. En gratis häst tar vi varje dag i veckan. Jag hade ingen aning om att man kunde plocka upp dem där. Okej. Okay. Jag har ju verkligen bara spelat det här spelet i typ 10 minuter. Men det är ju inga dåliga spel vi har startat Project Ness med, alltså. Russian Attack, Goonies. Och nu Gunsmoke känner jag direkt att det är ett stabilt spel. Men jag får seriöst ont i vänstertummen, alltså, på styran. Jag tror jag trycker för hårt. Nu ska vi se, Magnum. Vi har ingen machine gun. Men vi köper inte den. Där har vi wanted-posten. Den var lite lurig. Jag får pausa ibland för att vila tummen. Det är när jag hörs som att träffa Rosin. Ja, precis. Det fattade jag när jag fick hästen där. Hästen sa $75. Enligt tillbaka till framtiden del 3. Machine gun är latmans turbo. Ah, okej. Okay. Ja, jag funderar hur det här spelet funkar... där vill vi inte köpa någonting alls. Om jag skulle använda en continue, då antar jag att jag blir av med typ så här shotgun och allt jag har köpt. För det känns för lätt om man skulle få behålla det. Så därför borde man ju bränna det egentligen. Hela tiden. För att ligga bra till. Fan, jag skulle på riktigt vilja ha en den här NES Vantage när jag kör det här. Det här med arkadsticka hade ju varit 10 gånger skönare att spela, alltså. Hade jag haft en nästa Vantage så hade jag plockat fram den. Direkt, känner jag. Okej, okay, mycket finare här. Okej, okay. 120 shotgun skott i max. Som jag säger, det är ju lika bra att bränna den där 100 magnumskott. Hur funkar den bomben? Oh, jävlar. Vad kostar en hagelbössa i västerna? Yo, what's up, DJ? Dansmatta. Dör du med ett vapen är skickat så försvinner... Ja, okej. Snyggt quiz a couple. Ring Dave så han kommer sticka. Nej, jag vågar inte ha Magnum equipad nu när jag fick reda på. Där har vi hamnet. Okej, så han har boomeranger. Price 12 000 pistoler. Så kan du säkert glassa dig igenom det här. Mycket bra. Devil Hawk.
Fireball. Okej. Okay. Tänkte du klara alla snäst spel? Nej, aldrig. Aldrig Quiz Cutoff. Det är alldeles för många spel. Vi har redan spelat igenom alla spelen på SNES Mini, det får räcka. Det är framförallt Game Boy, jag tycker det är kul att spela. Jag spelar hellre 10 Game Boy-spel jag aldrig förr har spelat än ett SNES-spel jag aldrig förr har spelat. Inget snack om sånt. Asså, 13 minuter klarat banan 2. Ja, det stämmer, Old Greener. Här går det framåt, heter det. Dags för en kopp kaffe. Fint det, fint. Som sagt, imorgon blir det ju extra lång stream. Apropå kaffe där, jag har faktiskt värmt upp med... Det står Dr. Pepper i kylen redo inför imorgon redan. Ska vi köper den där. Vi köper... Alltså en smart bomb kan ju verkligen... Nu ska vi prova allting här. Smart bomb med machine gun. Oh jävlar. Ah, fick jag slut på den? Ja, ah, så plockade jag upp en ny. Okej. Okay. Jag tror ju man ska använda shotgunen ganska mycket ändå. Alltså. Nej, fan. Ah, det känns som man får rätt mycket ammo. Så varför ska vi inte använda den? Den är svagare, tror jag. Hur mycket shotgun ammo har vi där? 55, vi brände hälften. Hur många banor vi utser på? 6, va? Tror jag, Rickard. Finns det fortfarande grejer att köpa? Mugg och tisha. T-shirten är slut. Vi håller på att snacka om nya motiv, men vi har inte kommit längre än att vi snackar. Muggar kan man kontakta. Det finns inte uppe i den officiella shoppen, men man kan alltid beställa utav Riva om man vill. Jajamän, Quiz Cuttle, Mario Bros 2, stämmer bra det. Janana, odödlig, faktiskt. Nej, okej. Okay. Lätt att bli ledsen. Så länge man inte skjuter onödan. Alltså, vi får ju mycket pengar också. Holy crap, så hoppar han på mig. Nej, jag tyckte på fel knapp. Jag skulle köpa hästen. Hur funkar den här nu då? Jag vill använda smartbomben! Hur använder jag smartbomben? Ah, Mr. Fist, tusen tack för att du ger bort en prenumeration till Quiz Cuttle. Aha! Ah, select gör ingenting. Det är som en pow när jag blir träffad. Okej. Ja, jag vet inte alls hur det där funkar, Mats. Sånt får jag kolla på. Jag skulle behöva ta en hel vecka semester och bara sätta mig och greja med sånt där. Faktiskt. Men nu måste vi hitta Wanted-posten. Vi har gått ett varv nu. Nu är jag lite för långt framme på elden, känner jag. Kommer ju vara här inne bland deras tält, alltså. Det känner jag på mig. De där är lite läskiga, tycker jag. De hoppar. Det blir av vår shotgun, så den köper vi. Ja, det blir bra. Thank you.
Här har vi den. De gillar att placera det i närheten av sådana där alltså. Hoppas att vi träffar hon med hästen igen. Ja, precis. Så där vart jag träffad, men då överlevde jag för att jag hade smartbomben i skitband. Det är ju ingen dum grej att köpa alltså. Det är ju en jättebra investering. Det är ju faktiskt, det är ju ett extra liv. Just han bättre. Jag är föda, gör så. Fryspizza kan vara jävligt fint ibland alltså. Jag vill hålla med om allt mig. Jag tror jag gillar shotgun. Den skjuter långsammare. Nu ska vi se om vi kan använda magnumen på den här. Och då blir vi av med magnumen där. Och så får vi börja på bossen. Vad har vi nu? Vi har machine gun. Ja, det är lika bra att bränna det alltså. Vad ska vi annars göra? Kör alltid magnum på den här bossen. Too late. Hans minions fick mig. Okej, machine gunnen är jävligt stabil. Den är riktigt bra. Faktiskt. Men nu har vi pengar. Nu får vi pengar så vi kan köpa nya magnums och grejer. Borde skjuta pilarna på sig. Nu kommer den värsta banan. Ninja Darts. Ja, eller hur? Vad tänkte de på? Fireball. Men nu, det är bara att köpa hästen, det är bara att köpa smartbox, det är bara att köpa allting. Så spännande att se vad som gör den här banan till den värsta. Men du har spelat igenom det här suskisar. Du verkar vara påläst i spelet. Okej, det kommer det fina bakom, det är aldrig bra. Ah, där är hon. Smartbomb, magnum. Och så equippar vi smartbomben fort som fan. Va? Vadå smartbomb 0? Tyckte jag köpte en smartbomb. Är det sista livet nu eller? Men nu har jag... Va? Jag kan inte klippa smartgun och shotgunen samtidigt. Okej. Det kommer... Ja, precis! Det var ju de med doktor. Det är ju bara att köpa hästen. Alltså. Det är ingen snack om saken. Vi köper Wanted-posten. Om det här är den värsta banan så vill vi att den här ska bli klar. ASAP! Jävlar vad det spånar. Tror hästen blir träffad.
Fan vad ettriga de är. Där blir hästen träffad, garanterat. Ah, nu dör hon. Nu dör hon. Antar jag. Okej, det symboliserar förmodligen att det är en träff på. Ungefär så här långt kom jag in i min barndom. Sen var det godnatt varje gång. Ja, spännande. Tjena Mr. Tiki. Ninjorna är häftiga, ja verkligen. Den hästen i menyn ser ordentligt ut som en get av faktiskt. Småmans med Ranum träffar. Ja, precis, det hände förut, Gorova. Det hände förut. Tjenare Purjo, välkommen. Nu ska vi se här. Okej. Så de där exploderar nu. Ja, det är ju smart bomb som gäller nu alltså. Dö, ninja! Ett rakt fin sträck över branschen. Välkommen Christer Gameboy, välkommen. Välkommen alla, men det är någon jag missat på. Sagt hej till Gunsmoke. Jag har spelat mycket shooter med apps faktiskt, Rickard. Fatman Joe. Så det här är ju en genre jag är berest i. Ska vi se, vi har smart bomber i skickan. Vi ska köpa machine gun. Så undrar om det slutar att spåna fiender i ryggen här. Nej, det var det första som hände. Nej, jag tänker på... Får jag gå i vattnet? Nej, jag får inte gå i vattnet! De här röda fienderna. Se om det kommer en sån. Inte de där med mohawks, utan de där som går bakom. Jag tänker på oh jävlar, där åt vi smartbomben. Jag tänker på en Bruce Lee-film. För där slåss han mot någon som påminner om de här snubbarna. Jag kan inte säga mer än så. Jag kan inte beskriva det bättre än så. Men jag för mig att det är när Bruce Lee har på sig sin klassiska gula dräkt. Och så möter han någon... Så möter han någon snubbe som... ser lite disco. Jaha, man fick gå i vattnet. Okej. Kör, bäck. Tower of Death. Ja, men det... Precis. Jaha, är det Kareem Abdul-Jabbar? Det hade jag inte en aning om. Åh, vilken rolig trivia. Tack, Bonny Lipton. Tjena Paltvorgen, välkommen. Tjena Osmackan. Är det inte något trick med det här spelet? Nej. Men nu när du säger det så efterser jag ju att det är ju faktiskt Kareem Abdul-Jabbar. Okay. Du måste, eftersom att du tar det på den beskrivningen så måste det vara samma snubbe vi tänker på. Det är förmodligen inte fan, det är hästens snubbe. Det är förmodligen inte superlikt, men det finns referenser. Okej, så kan vi gå i vattnet, då är det ju förmodligen, då lär ju Wanted-skylten ligga här ute någonstans.
Där har vi den! Gud, peppen när man hittar wanted-skylten. Så kan vi få möta... Fan, jag får... Jag får inte ont i högertummen. Jag får inte i att styra gubben. $290. Ja, det var skitnära, Mr. Fister. Tricket är inte bli träffad. Måste man ta en wanted-poster? Ja, precis, precis, osmaken. Man måste hitta den eller köpa den. Kry är en jävligt intressant person. Men kommer det sig? Oh, jävlar vad nära vi var bossen. Nu ska vi se. Magnum, för fan. Det där var inte fat. Fat Joe, eller vad fan. Där har vi. Ah! Får det lugnt? Ät! Jag sa nästan någonting man inte skulle säga. Ät skit, säger vi istället. Bam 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 bam. Jag tog det på den gula dräkten. Ät blyar, kan man säga. Wingate, men där är väl... Det är fan sista bossen där. Eller? Mål, absolut. Kan ni vara med och titta, vi flyger. Nej, den har jag nog inte sett. Det ringer ingen klocka. Fan, på med... Nej, inte Machine Gun. Oj, oj, det var bra. Ah, jag trodde du skulle vara hemligt där. Ja, där har vi han. Shotgun ska vi köpa. Smartbomb ska vi köpa. Så, vi ska equippa smartbomben. Men kolla! Varför... Ah! Ja, okej! Okay. Jag måste plocka upp en ammo. Så om jag blir träffad kan jag fylla på den med ammo. Nej, det låter inte bra. Men jag förstår vad som hände där nu. Holy crap! Pulp Warrior, tack för hosten! Tjena, Olol, Olol! Titta hur fly... Nej, jag känner inte igen det alltså. Det går bra, Olol, vi är på sista banan efter en halvtimme här. Så det är spännande att se hur mycket credits och grejer. Hej, Pulp Warrior! Med en resub, storsubben! Tusen tack, Pulp Warrior! 18 månader på raken! Tusen tack! Välkommen tillbaka till ytterligare en månad Leslie Nielsen-komedi. Han vägrar prata mycket om sin basketkarriär. Jaha, okej. Okay. Spännande. Det verkar vara... nej, Helland, inte Raffle. Nej, det är inte. Efter Cosmotank är det Raffle. Som är spelet efter det här. Pow! Och jag vill köpa en häst. Jag vill att hon ska komma och sälja mig en häst. Hästen måste ju... Wanted-posten är ju såklart bäst i spelet. För utan Wanted-posten kan man inte klara av spelet. Men sen måste ju hästen vara bäst. Där har vi någon. Odödlighet. Där har vi henne. Nice, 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 nice. Oh, wanted-posten. Nej. Vi köper hästen. Jag tror det är det smarta. Ja, det är svinkul. Det är svinkul. Det är riktigt bra. Det går rätt bra för mig också. Utan att jinxa. Lite GNG-aktig musik. Ja, kanske det. Tjena, Pi. TV lånar alltid till lokala videobutiken. Och tjena, Siringo. Ja, jag har inte... Det här är spel jag spelat när jag växte upp, men jag har aldrig försökt prata om det. Så det här är första gången jag verkligen försöker. Och... Det här är kul alltså. Det är inget dåligt spel. Där har vi henne, men hon säljer väl inget spännande nu, nej. Ja, precis. Så antingen så kommer vi hitta Wanted-posten det här varvet. Eller så kommer vi ha pengar till att köpa Wanted-posten nästa varv. Det är bara fort överallt. Det där är typ one-up. Jag tror det är one-up.
Man får mycket one-ups, det trodde jag inte man skulle få i det här spelet. Jag trodde det var stenhårt med typ tre liv och sen är det game over. Ah, där tog hästen. Stryk. Ah, och där också. Där har vi den, där har vi den, där har vi den, där har vi den. Nej! Fuck, och så tog hästen, och så kom jag inte in där. Nej! Men... ah, skit. Det var en massa gravar och grejer i vägen. Då behöver jag inte leta för posten, då kan jag ta. Här måste vila ibland. Tjena till Dogga, välkommen. Tjena Mightmu, välkommen också. Vem är kärringen och varför står hon och säljer machinegat? Jag vet inte, men jag tycker om henne. Välkommen VT Klip. Ganska mycket bra spel, jag tror inte jag klarat det idag. Nej, det är... precis spot on my opinion där alltså. Vad behövde vi för att köpa både häst och wanted-poster? 80 000 tror jag det var. Den här behöver vi inte ta oss. Eller får vi pengar då? Ja, det fick vi. Hopp. Nej, vi har inte råd att köpa båda. Nej, okej, han hade inte den ens. Det var nästa som hade... Skjut inte på mig. Skit också. Har spelat någon story? Ja, det kom massa brottslingar hit och börja bedröva sig i stan. Storyn kommer i början faktiskt. Det var Game of Death som Karim. Tower of Death. Ja, okej, okej. 80k, ja men precis 80k tror jag också. Tack Helen. Ah. Nu har jag varken smartbomb eller häst. Så nu är jag skör. Åh, pow. Det är så nära hela tiden. Det är så sjukt nära. Det här är odödlighet. Det här kan ju vara skönt en sekund. Där har vi henne. Häst, wanted. Åh, jag blev nästan träffad direkt. Åh, kolla, de fastnar där. Åh, där kan vi köpa skor på. Krutgumman, hon ser nästan ut som teskitsgumman faktiskt, Emil.
Hästen äter 3 träffar tror jag. Så det är som en HP-mätare liksom. Tjena Grecky, hej Rosepig, välkommen allihopa som kommer in. Vi är faktiskt på sista banan ganska nog. Men jag har haft mycket tur i mina bullet dodging skills. Fan. Där tog hästen en träff. Nej. Hur kan jag slarva bort hästen så här? Jag behöver hästen på bossen. Yeah, vi är fri. 1000 tack för 100 bits. Ah, vad händer om vi tar den där nu? 2 wanted posters, då borde man få besegra bossen gratis. Instant kill. Synd att det inte var en häst på fyllning. Där dog hästen. Crap. Nej. Precis när jag skippade smartbomben. Jag vet inte om det var bra eller dåligt. För annars hade jag bränt, annars hade jag haft kvar den på bossen. Whatever. Whew. Det behöver alla häftigt. Behöver kvittot på wanted posten. Men nu var den hästen rätt. Heter snäll häst. Så här är slusk som så på det. För dåligt. Vilken mes. Nej, det fortsätter. Va? Ja, de hette typ såhär Winston Brothers eller någonting. Fan. Vilken, det hade jag inte räknat med att det skulle vara flera bossar. Oh my god, plot twist. Det var som fan, det trodde jag inte. Men hörru du, nu måste du släppa ut mig. Ajajajajajajajajaj. Ropat det här inne. Ja, karma där ja. Den slog direkt. Det är de här gröna finerna som är de hemska. Ja, men vad fan. Ah. Det var ju synd. Det gick ju så jävla bra. Hade vi haft vår häst eller någonting sånt här så hade det ju suttit fint alltså. Ja. Bra twist där på slutbossen. Riktigt bra twist på slutbossen.
Fan, det var nära. Men nu vet vi vart wanted-posten är. Så nu måste jag bara levela upp lite, lite skills här. Ja. Nej, jag kan inte köpa någonting. Jag är helt, helt dry on money. Hade bossen inte haft några ads, då hade han ju varit free. Så det är bra att, att det kommer. Kommer in liksom. Kör du med turbo? Nej, nej. Det här är vanlig handkontroll. Det är lite gradigt så här att när man väl börjar dö, då blir man ju liksom då åker man ju ner i sina stats med hur snabbt man springer och hur långt skotten går och sådär. Och då blir det bra mycket farligare direkt. Nu regnar ju liven alltså. Nu, den där nybörjarturen sträckte sig till... Tack så mycket, grusgubbe. Annars vi är... Fan, jag måste ha dojorna, annars är jag för långsam. Det där var en svag omgång. Men vi går nu jättelångsamt. För att inte ha... Är det 4 stövlar man kan ha? Och så skjuter vi jättekort. Så det gör att det faktiskt är svårare att döda fiender. De där fienderna hade dött direkt liksom annars. Och han kan vi inte handla oss. Fan, jag tror nästan jag får shotgunna istället. Jag upptäckte på bossen att shotgunnen skjuter ju i 90 graders vinkel. Vilket gör att man träffar fiender som är vid sidan om dig. Den gillar sin motståndare skott och skugga under sig. Det var svårt att se den. Ja, faktiskt. Det gör det bra. Välkommen. Välkommen. Utan sina stövlar. Nej, men det stämmer. Men det stämmer. Så kolla, det blir mycket enklare att göra fiender när man faktiskt kan skjuta sidleds tack vare shotgunnen. Och det var det vapnet som gick bäst mot bossen också. En sko. Två bussar av. Nej, vi har inte råd med hästen. Åh, vad klantigt. Eller ja, kanske inte mycket att göra. Ja, våra skott har också skuggor sig nu när du nämner fanskap. Inte för att det spelas lika stor roll. Hon där säljer ju smartbomben. Magnumen kommer vi nog aldrig ha råd att köpa. För jag har hellre hästen än magnumen. Men vi måste springa ett helt varv till om vi ska ha råd att köpa hästen. Det var det. Där fick vi slut på shoppen. Okay. Det var några fina och röda som ammo refills. Det måste ju finnas en häst någonstans. Jajamensan, det är Raffle som bestämmer kommande spel. Nu ligger vi före några, så det kommer inte vara Raffle efter Gunsmoke. Det kommer vara Gameboy Raffle efter Cosmo Tank.
för subscribers spelar lite utanför reglerna. Och om de inte redan har valt ett nästa spel så får de faktiskt välja ett nästa spel fast det är Game of Rap. Men bara ett nästa spel per subscriber. Men sen får man vinna hur många Gameboy-spel rappas man vill. Oändligt. Nej, jag väljer att möta bossen istället för att köpa hästen. Ja, men precis. Tack Rickard. Sälj vapen till ockerpris. Ja, men lite så fanska faktiskt. Du har ju vunnit Raffles Speedmaster. Du har ju typ vunnit 2 Raffles eller någonting. Förra året. Och nu har vi 3 hojer. Jag skulle nästan behöva spara shotgunskott snart till. Vi skippar inte en smartbomb, den sparar vi till bossen. Däremot så vill jag snabbt skippa shotgunnen. För att ta hand om dem. Och så kan vi titta så här. Det är lite strategy. Gunsmoke strategy. Gå med shotgunnen igen. Så dör vi med shotgun. Ja, ja, whatever. Whatever. I'm a retro comic dude. Tusen tack för den giftade subben till Patrik. Jag ska börja subba i slutet av projektet. Så jag får vinna och välja. Eller hur, Patrik? Men retro comic dude stoppar den här planen för dig. Tusen tack. Både Patrik och retro comic dude. Ni bägge sitter och kollar på. Och det gäller ju såklart alla här i chatten. Nu ska vi se, vi har en smartbomb. Vi har en one-up till, så vi sparar smartbomben till nästa försök. Om vi kommer till... Antingen när vi är på sista livet, eller när vi kommer till broder nummer 2. Alltså, det är minions som är problemet på den här bossen. Men jag gillar att vi får lite fight här. Vi klarar av alla andra bossar på första försöket. Jag köper att de här bröderna jävlas med oss. Man ska inte vara för nära kanterna, det vet jag, för då dör vi. Har han exakt samma mönster i källor? Det kan ju vara mer bröder sen. Det är ingen som kan tro att det bara är 2 bröder. Det kan vara fler. Kom in då. Oh! Piu. Satt den där alltså. Det var som fan. Sub en timme. Jag trodde det här spelet skulle ta mycket längre tid. Tack Emily. Gunman who arrived with a sunset into the town. Men jag har fan ont i handen alltså. Of Hickerswill has defeated the Windgates. His braveness and skill has saved this town. Long after the gunman has left the town, people in Hickerswill still remembers one brave gunman. The beautiful sunset still reminds the people of one point and how he saved the town of Hicksville. Värsta slut. Ba-da-ba-bam. Ah, det var som fan. Det var som fan. Vad säger du, Traxan? Är du nöjd med den här genomspelningen? Det gick ju förvånansvärt snabbt, alltså. Herregud. Fy. Man går på dass och sen klarar av spelet.
Ja, det var smartbomben. Det var smartbomben som räddades faktiskt. Jag tog en smartbombträff där på... Okej, och då loopar spelet. Det var det ni snackade om där i början. Så ska fan, tusen tack för GG. Jag hoppas även du är nöjd med genomspelningen som har peppat spelet väldigt mycket. Rosebeak, tack så mycket. Cordova, tack för GG. Vi ska se om vi kan få pausmusiken här. Kassettband, tusen tack för GG. Olol, tack ska du ha för GG. Rickard, tack för GG. Danne Duncan, tusen tack. Vonny Lipton, tack för GG. Palt Warrior, tack för GG. Fanskap, tack för GG. Grusover, tusen tack. Linus, tack för GG. Jonsson, tack för GG. Linus the Virus, tack för GG. Retro Comic Dude, tack för GG. Emil Andres, tack för GG. Och Mr. Fisk skriker av glädje. Ja! Tack för GG, Mr. Fisk. Werewolf, tusen tack. English Hype. Original Patrick använder sina nyförvärvade Stormfemmes GG, tusen tack. Tack BDK, tack. Gekos, tusen tack. Ostmackan, Fletcher, tack så mycket. Cotton is back, tack för GG. Och Kyssal, All Greenery, tack så mycket. Tack, Traxan. Haha, Whisper, jag vet inte. Så tack, jag har spelat mycket shoot'em-ups. Vi får se hur det går med Gradius och Life Force och sen. Helt enkelt. Mogovic, tack för GG. Tack, Slusk, till Powerplayer. Du är... Purjo, tack för GG. Christer Gameboy, tack så mycket. Old Viking Gamer, tack för GG. Hellan, tack så mycket. Nallan, tack för GG. Stort GG från Traxan, tusen tack. Det var synd att vi inte tog den på one credit, alltså. Det hade ju varit fint. Tack så mycket, Fisk i fickorna. Okej okay då, Captain säger fan. Svenska vargen, tack för GG. Siringo, tusen tack. Hur är det andra varvet? Är det annorlunda? Det var någon som sa att det var Ille som sa att det fryser på typ... Att det fryser på tredje eller sådär. Men det får ni helt enkelt hitta själva. Nu ska vi sätta upp för en ny... för nästa spel helt enkelt. Det var snabbt. Det är inte sagt. Nästa spel är ett Gameboy-spel som heter Cosmo Tank som jag har sett fram emot att spela jättelänge. Ett action-RPG med typ pansarvagnar ute i rymden.